Hej och välkomna. Idag ska vi prata om sortering. Inte postsortering eller sortering av strumpor när man tvättar, utan källsortering. Det är så här att vi har fått ett brev här ifrån Birgitta. Hon jobbar på ett vårdboende här i Helsingborg i alla fall. Och är orolig därför att kollegorna säger att det är ingen idé att källsortera därför att allting bara slängs i samma. Men var lugn Birgitta. Vi ska ta reda på hur det står till med det till dig. Så häng med här. Ja, Thomas, vi har fått ett brev till redaktionen där vi tror att allting bara slängs i samma. Stämmer det? Nej. Birgitta, där har du svaret. Lycka till nu med kollegorna. Du, Thomas, jag ser det är två fack här. Det är så alltså. Ja, det är bästa fall organiskt. Ja, det är ju... Du, har ni kaffe på det här stället, eller? Ja, det tror jag. Ja, men då, det tar vi.